Hej och välkomna allesammans till en ny video här på våra kanaler. Hoppas att det är bra med er, att ni har en underbar dag, att ni leker med träd. Att ni leker med träd. Jag ska ta med dig i videon. Ja, här får man ju välja vilken bil man vill alltså. Det laddar bara för mig. Eller? Är du med nu, Olle? Nej. Nej, eller vadå? Han joinar in. Ja. Okej, man får välja muskelbilar här alltså. Drift Tampa, kan vi köra med den? Vad sa du? Drift Tampa? Drift Tampa. Vad var det för någon då? Vad många det fanns att välja. Den var ju cool. Ja, vi tar den. Jag har inte hittat den än. Drift Tampa. Skynda dig. Shit, vad många det fanns. Skynda. 7 sekunder. Nej, jag hittar den inte. Nej, men kom igen. Jag hittar den inte. Nej, men förlåt, det är låg nivå det där alltså. Förlåt, kolla min bil då. Vad har ni för coolt om jag Drift Tampa? Nu vill jag se här. Ja, men det är ändå någorlunda likt ju. Vet inte hur snabba de är, men nu kör vi. Jag har inget ljud på heller, det är också inte jag heller. Ja. Nej. Mörk start. Undrar vad det här är för bana då? Woo! Fan vad cool den här var. Vilken är det man boostar med? Det är vänster spaken va? Boostar? Så ja. Du kan ju bara boosta i starten. Ja, men såhär. Nej! Vem är det som... Okej, nu är vi igång. Välkomna till Ossis video. Herregud, vad illa. Nej, så börjar mitt batteri ta slut i kontrollen också. Nej, vad mörkt. Nej, det här är ju inte roligt. Kom igen nu då. Okej, ner på backen. Fan vad långt får ni alltså. Nej. Error. Nej, det går inte att svänga med den här dretbilen. E2. Den är ju... Sämst på ny nivå, det är liksom så här. Du skulle ha tagit våran bil. Du skulle inte få. Ja, men det är ju nästan. Ja, det här är ju helt sjukt alltså. Och så du kommer i kapp. Är det bara ett lopp? Ett varv eller? Ett lopp, ett varv. Ja, det verkar komma då. Ja, det är det. Och jävlar vad snabbt min kör nu. What? Kom igen då, jag måste i kapp på någon vänster bara. Det var ju bromsgrejer där och se. Nu är det boost-grejen. Nej, är det broms och grejer? Kom igen! Nej, Ossi! Hur fan? Ja, okej, ni har alltså inte klarat allting. Såja, vad enkelt är det här. Nu är jag trea med. Aj. Ja då! Nej, Ossi! Du kan ju gå ner. Amen! Kom igen nu! Varför? Ja, så är det när man inte har spelat in GTA förut. Nej, vart ska man nu? What? Oh, nej, jag åkte in i träd. Jag åkte in i träd. Här? Vart ska man ens? Alltså... Åkte in i träd. Jag är så... Men vadå, kommer det ännu svårare grejer? Jag tyckte det där var svårt här innan. Nej, det var ett hopp bara. Ja, där du. Ja, vart ska... Ja, jag ser. Nej! Och du också in i trädet? Nej, men jag fastnade på en liten curl. Jaha. Vad fan är det som... Oj, varför har du eldat upp hela bensinmacken här? Nej, men jag känner att det var dags. Men vad fan är det som... Var det du som hade kraschat in i den, eller var nej, det? Nej, det var innan. Den brann bara. Nej! Yes. Nej, jag rullade. Ja. Oj, vänta. Nej, missade du den? Vadå? Jag åkte på den här grejen. Ja, jag vet inte ens vad det var. Jag missade, jag hade inte ens... Det var ju som en liten gupp, typ. Oj, jag är inte alldeles för långt bakom. Nej, alltså. Du är nära. Det här är kamp! Men vart är Ossi någonstans? Ja, YouTube-kampen. Det är långt bort kan jag ju säga nu. Nej! Ja, det här nej. Är helt sjukt alltså. Ja, det är så guppigt alltså! Vänta, vad fick man välja väg? Ja, du får välja. Nej, jag tog samma som dig utan mening typ. Alltså, det är så guppigt. Och, ja, det här var inte det lättaste, så är det ju. Ah, shit, men jag kommer vinna, det känns bra ändå. Ah, du har ju catch-up på. Ja. Kom igen. Nu brassar vi på. Kom igen. Åh, jag kan din och ett! Är du nära? Nej, inte alls. Jo då. Vart ska man? Nej! Jag klarar mig! Nej! Jag flög ut. Aj, vad tråkigt. Det går inte ens att reset. Där ja. Alltså det är ju när reseten buggar 3 gånger också. Så är det liksom så här, jag vill inte vara... Bjuder ni mig i nästa race, boys? Ja. Aj. Shit. Aj, Frolle. Du kommer ju komma ikapp nu, Frolle. Jag lovar dig. Nej, det kommer jag inte. Man ska åka på något... Ja. Okej.
Sakta och säkert är nyckeln. Åh, shit. Jag krockade där från det. Jag har ramlat av banan en gång. I de här rosa. Ja, röda. Ja, ah, jag ser. De här wind ja, jag åkte in i den. Men du är ändå före mig alltså. Mm, jag failade en gång. Ah, och se, hur går det? Ja, ah, jag är långt bakom kan jag ju säga. Ja, men det är... Det är glädje att kolla på ditt material måste jag säga. Nej. Det måste hända. Oh. Bengaler och grejer. Ja, ah, jag såg det. Åh, oh, nu kommer vatten här också. Nej, det är sån där jävel som tar mig också. Vad fan är oddsen? Va? Sån där jävla vindkraftverkshelvete. Ja, du är där alltså. Ja, Nej, vi får fan börja om hela skiten. Bara för den förstörde allting. Kommer du kapp, Rolle? Alltså, kommer du kapp? Det var fan inte ens långt. Nej, det gör jag inte. Men hur lång är mappen då? Den är flera miljarder mil typ. Det är ju liksom... Kom igen då, gubbar! Det är helt sinnes. Nej, du är ju fatt, Rolle. Det är du faktiskt. Jag har väl lite grepp kanske. Men du går ju i mål nu, eller? Jag vet inte vart jag går i mål. Okej, okay, du har inte sett någon mål? Nej, inte än. Ja, men då så. Ja, det är ungefär 10 checkpoints kvar. Woo! Nästan så jag har en chans. Woo! Nej, säg inte att jag kommer klara det. Åh, shit. Vad fan är det här? Oh, det kändes lite tajt ett tag där. Ja, men det var för att jag inte har någon cash. Nej, men vad hände där? Va? Jag landade och så bara snurrar den ett halvt varv. Oh, vad är det här för något? Nej, vad fan är det? Vad händer? Vad hände? Åh, shit. Ja, nu kommer jag ut. Oj, måste man upp i den där? Ja, man ska upp och köra runt i den där. Wow. Nu ser jag mållinjen. Nu ser jag. Nej, jag tog ett varv till. Det gjorde jag med. Jag kör också två varv. Nej, inte tredje varv! Åh, vi går in i mål! Nej. Och jag är så långt bakom också. Nej. Och så det där är mörkt alltså. Hur långt bakom är jag, Johan? Det har inte kommit upp än. Inte det mega långt bak är inte. Men är tråkigt. Ja, så är det. Nej, hinner jag, Johan? Nej, du hinner inte. Det gör jag fan inte. Men, ja. Jag kan skicka materialet så får du lägga upp istället, Johan. Jaha. Nej. Ja, jag har ingen camp på mig själv då. Men jag har ingen camp på mig. Men det är ju camp på mig. Nej, det är vi skiter här nu. Det här är ju för fan pinsamt. Ja, är vi redo? Ja. Ja, gud. Och så. Nu är bonde dansken med. Nu kör vi. GTA Race, nu ska Olle slakta Olof. Ja, det vet jag inte. Får vi se. Ja, gud. Ja, gud, nej. Den här tog jag. Det här är Rockstar som gjort dem. Men jag tog den här för de här bilarna. Wee! Ska alla köra... Ja, där är man. Vad fan var det? Ja! Janne Långman. Nu åker vi. Nu åker vi. Frolle har bara vunnit 6 race. Hur många har jag vunnit ens? 15. Förlorar 82. Jag sätter 1000 i bett på mig själv. Oh, jävla. Kolla. Oj! Va? Tom, kört den här innan då. Ja, jag har inte kört den här innan. Nej, inte jag heller. Jag såg bara bilderna. Och det sa att jag kommer sist. 1-10. Okej, okay, jag tror man gasar här. Woo! Nej, jag fick boosten, men fan vad seg den var. Alltså. Ja, alltså vad är det som händer? Vad jävla vad cool. Frolle, du står ju upp. Ja då! Hur då? Nej, nu satt jag med det. Nej, jag skiter i hoppet tror jag. Nej, Olle! Jag tror inte på hoppet. Aj, jag missar den. Aj, Olle. Boom! Herregud. Jag vet inte, jag känner inte att hoppen är... Aj, det var fan knappt värt det alltså. Aj, hoppen Oj. Är inte... Oj! Man tar ut däcken när man trycker Varför in. Varför var det broms? Den kom Jaha. Upp igen på. Ja, jag ligger så sist. Det var därför det gick så segt för mig alltså. Nej, jag klickar in spaken. Då gör du också det. Frolle! Aj, Johan, nu får du ge dig. Blir det kommande? Aj, men vad är det som... What? Tryck ner vissa smaken då, se. Som jag sa. Kom igen nu. Frolle, man. Fan vad svår den här var att köra, alltså. Den är skitsvår att köra på backen, alltså. Ja, det är den. Snabb i svängarna. Nej. Frolle. Men du är ju säkert. Har du ketchup på den? Försökte du. Ja, det är ketchup. Nej, Frolle. Hur är det du, Oscar? Är det du som ligger tre, eller? Ja, det stämmer.
Nej, nej. Åh jävlar vad den ser. Nej! Nej, jag klickar ner! Aj, det där du vet, jag är hack i häl på er. Nu är du hack i häl på Pontus. Nu då. Det här blir fan. Hallå Pontus. Okej, alla går in och skickar meddelanden. Jag tror du skulle säga att alla går in och försöker förstöra forskar. Tjena Ossi! Nu så. Oh, vilken fart! Wow! Ossi, vad är här nu alltså? Nej. Alla balola grabbar! Nej, jag gjorde det så dåligt. Och så kommer Olle förbi. Nu. Fan, vad långsamt det går. Varför låter du så? På? Nej, nej! Kom igen då, kom igen då. Vad händer här? Åh, Olle först! Kör då, kom igen då! Det är ju jävla vad jämnt det nu. Det är skitjämnt. Ossi! Helt stöken! Ossi! Ta täten nu då! Nej! Nej, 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 nej. Åh, nej. Kom igen, ta täten, Olle, ju då! Kör då, kör då. Aj. Åh, unan. Jag måste ju ha en quad slipstream på något sätt nu, hoppas man. Ja, men vad gör? Jag kommer missa checkpointen nästan. Nej, det gjorde jag inte. Två i varje! Kom igen då. Aj! Aj! Nej, jag snurrar ju runt ett varv. Kör. Aj, det här är ju inte ens roligt. Aj, jo! Jo då, 360. Oh. Vänta, gjorde ni... Ja, du. Jag förstörde polska. Nu då, kom igen då. Hur långt jag gjorde det för tidigt, jag gjorde det för tidigt. Nej! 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 Men det är inte mål redan, va? Nej, jag åkte inte för banan. Du är också det. Jag gjorde det här då, nu blev jag sist. Jag var först. Oh shit. Ja du, Osardo HD. Aj. Aj. Kan vi komma i kapp då för fan? Aj, är du Osardo? Aj, jag ska inte komma sist alltså. Bang! Ja. Aj, vi gjorde det för sent. Vi gjorde det för sent. Kör. Aj, jag kommer fan. Nej, missa. Vad är det där då? Nej, Frolle! Nej, jag klickade ur! Nej! Och så kom vi Olle! Kom igen Olle! Kom igen Olle! Jag är ju helt borta nu. Kör. Vad fan ska man? Kom igen Olle! Nej. Nej, det här är ju tråkigt på en ny nivå. Nej. Och se, teama mot Olle. Är det han som leder? Ja, det är han som leder. Skulle man emellan här alltså? Aj. Nej. Ha så roligt där framme ni. Nej Olle. Oh, jävlar, aj, jag... aj! Nej. Fan. Ja då. Det är inte över, det är inte över. Det är inte, no, Anton, shit. Inte över. Jo, det är det. Ja, för dig kanske. Det är över nu. Ja, kom igen nu. Detta nej. Har vi. Oh shit. Detta har vi. Kom igen då. Kom igen Ossi. Åh, vilken kurva man gör. Kurva. Jag har ju så sjuk sens alltså. Åh, nu är han nära. Kom igen Ossi! Kom igen nu! Aj! Nej, vad gör du? Bra. Vad gör du? Jonkan, flytta! Men... Nej! Nej! Flytta på dig! Jag kommer vinna detta, det är så jävla gött! Helvetes. Ja då! Ossi! Så från. Jävla viktigt. Fan vad kul det var. Fan vad jämnt det var. Denna var riktigt jämnt. Åh shit. Tråkig bana. Bra Frolle, man. Frolle. Det här var ju inte ens kul på något sätt. Och jag körde in i ett träd och sen körde jag in i Johan. Det var bra. Ja, det kan du ha. Jag hade kunnat komma ikapp Olle om du inte hade kört in. Ja, jag var förbi dig, men sen stod du i vägen. Så jag var tvungen att svänga lite och då flög jag ut. Ja, fan. Ja, fan. Och där klipper vi.